Jag har ju sett i andra länder, typ Tyskland, hur de har ju faktiskt 500 000 lärlingar som går in i systemet varje år. Alltså om man tänker sig att Tyskland är 10 gånger så stort som Sverige, så då skulle Sverige ha en tiondel av det, nämligen 50 000. Så det är ett sätt att ta vara på kunskap. Det är ett sätt att ta vara på människor som oftast också har en väldig drive. Och det finns väl inget bättre än att ta vara på människor som vill någonting och man känner att här är en kompetens i samhället som vi kan ta tillvara på genom att få utvecklas hos oss på ett sätt där man kombinerar utbildning och praktik.